Nya över här. Han kollar på dig. Ja, freeze han då. En priest. Freeze han. Kolla på! What the fuck? Oh, yo, fuck, jävla krit. Ey, alla är här nu. Ja, du körd. Alltså. Oh my god, vad tur han har. Oh fuck. Nej, det är kört här nu. Jag blinkar faktiskt. Ah, fuck. Han är ett HP pallin. Nice. Kolla, kommer döda alla tre nu. Kolla nu. Kolla nu. Ja, kolla, kolla. Nej, du har inte fan alla tre. Aldrig dyrt. Du har fett ett fucking liv. Två är döda. Ja, jag vet inte, jag kommer tillbaka. Nej, jag har dem alltså. Han trappar mig, den motherfucker! Ja, du måste komma tillbaka. Jag måste se det så mycket. Okej, jag har. What the fuck är det här? Woo! Du är alla tre, fan. Du måste springa därifrån, du. Du är där alla tre.